Hej på er! När ni ser det här så är jag förmodligen i Norge om det inte har hänt någonting. Och det gör ju att jag inte kan lägga upp någonting på YouTube eftersom det kostar ganska mycket om jag ska använda mitt 3G-nätverk där. Det kommer kosta väldigt, väldigt mycket. Så jag spelar in det här dagen innan så att jag kan lägga ut det som tidsinställd. Så att den kommer att upp på YouTube imorgon. Vilket är ganska bra. Att man kan göra så. Så den här videon ser ni när jag sitter i Norge någonstans. Och firar min gammelmormor som har fyllt år. 94 år. Gammalt tycker jag. Men det är coolt ändå. Väldigt coolt att bli 94 år. Ni kan få se min skateboard. Jag kör lite house tour. Här är min skateboard. Den har ni sett ifall jag har sett mina tidigare videos här på den här kanalen. Här har vi mina jongleringsbollar. Vilket inte ska ligga här. Jag vet inte varför de ligger här. Men vi kan gå och jonglera lite. Det var länge sedan. Det var inte alls länge sedan kom jag på det. Men nu kör vi. Nu orkar jag inte mer. För att jag är lat. Ah, jag fick något skräp i ögat. Inte bra. Men eftersom jag är i Norge just nu och ni sitter förmodligen hemma vid deras dator och ser på mig, så hoppas jag att ni har det lika bra som mig ungefär. Fast det kan ni inte ha, för Norge är ett bra land. Tycker jag. Där jag har varit varje år sedan jag var noll. Sedan jag var nyfödd. Och så ser man danska flaggan här. Yes, men jag tror att svenska är här också. Nej, norska. Hit ska jag imorgon. Så, ja, vad var jag höll på med? Jo, just det. Jag är ju kvarts norsk. Min mamma är halvnorsk och min mormor är norsk. Så, det är så det ligger till. Här har ni Disney Channel om ni vill se. Det vill ni nog inte just nu. Jag sätter mig här bredvid min norska kompis. På riktigt, den här är från Norge. Från kanske 2009 eller något. Rybak heter den. För den är norsk och coolt. Med namnet Rybak. Så, ja du. Vill ni se en bild på mig när jag var liten? För det ska ni få göra nu. Nej men hej, det där är jag när jag var liten. Söt va? Eller någonting sånt. Jag tror jag gör mat. Eller någonting. Det här är också jag. Några år senare. Väldigt söt. Förlåt, jag är lite hostig. Det här är också jag. Med en High School Musical tröja på mig. År kanske 2009 eller 10 eller något sånt. Wow, ni skulle bara veta vilket High School Musical fan jag faktiskt var. Det är nästan pinsamt. Alltså, det är ingen fel med High School Musical tycker jag, men jag var för fanboyig. Jag har det väldigt bra där ni är just nu och jag är i Norge. Imorgon kommer jag hem. Nej, vänta. Jo, imorgon kommer jag hem. Och på måndag kommer en ny video. Missa inte det. Det blir lite... Nej, det tänker jag inte säga förresten. Så kolla in huvudkanalen klockan 19 på måndag. Vi ses imorgon och på måndag. Hej då, mina vänner.